mordhål. Grönplastat och med god markanslutning har trådnätstaketet inringat bergsknallen utanför mitt fönster. Beskäftigt och uppehållslöst arbetar det för att hålla berget på plats. Men genom maskorna rör sig fången retligt fritt som ett jag genom mina ordhål. Hemligheten. När vi borrade för tunneln fann vi halvvägs in i berget en sfärisk grotta. Såg den plötsligt genom hålet i väggen som borren hade rivit upp. Där fanns vatten och luft och en disig intimitet av ljusmoln som sjönk och steg. Allt var fuktigt som inuti oss själva och vi tänkte på våra älskade. Handfallna stod vi där medan borren på egen hand åt sig allt längre in i berget. Jag var bas för arbetslaget och menade att inte skulle säga som detta till någon. Och så blev det. Vi tätade och sprutade cement över. Det var 20 år sedan. Vi var 17 man då och vi träffas fortfarande. De tre husen. De tre husen på berget började sjunka. Man trodde inte sina ögon. I nära 2 timmar sjönk det i sprutande vatten och gnistrande el. Polisen avspärrade området. Runt om stod pressfolk, geologer, registratorer. Inga sprickor i väggarna i berget. I fönstren vinkade hyresgästerna som vid relingen inför en kryssning. Pekade mot himlen, kastade serpentiner som brast när våning efter våning försvann. På taken stod fastighetsskötarna och smsade. Ingen var intresserad av brandstegarna eller helikoptrarnas ormande räddningslinor. Man började sjunga. Klättrade upp bakom varann, fyllde fönstren med glada ansikten som försvann allt medan husen sjönk och sjönk. Så upphörde sången. Berget skakade sig till rätta, kurade ihop sig lite, ungefär som man gör när man trivs. Utflykt. Efter 20 timmars körning var jag fortfarande inte framme. Huset låg visserligen där du sa och du stod vid vägkanten, men du var inte du och huset var inte huset, så jag fortsatte ytterligare några mil. Plötsligt stod du där i din gamla kofta som luktade kära. Jag vevade ner, så det är här du bor. Nej, svarade du, du har ju redan kört förbi mig. Men jag är gammal nu och har väntat länge nog. Jag steg ur och gick in. Där sprakade en brasa från förr och pappa lade ett par klampar på elden. Du sa, det här är inte huset du söker. Du måste tillbaka till det som är ditt. Här finns gemenskap och sorg, men du ska inte vara här. Ditt hus är tomt och kallt. Kanske blir det bra med tiden, men du är på egen hand nu och jag är gammal och har väntat länge nog. Vi satte oss i bilen och jag backade och återvände till huset som jag nu kände igen. Gick in med ryggen före, såg vad jag lämnade och hörde någon börja stöka i köket. Efter söndagsmatinén på 1930-talet. Cowboys heter det ju. Inte cowboysare som ni säger, sa Fred. Jag har bott i Amerika så jag vet. Och de är koskötare alltså, inte poliser eller så. Tror du är något va? Sa Ludvig och började gräva. Säg att det heter cowboysare, annars drar vi dig i pitten. Håll fast han. Skulle Ken Minard vara koskötare, är du inte klok? Du såg ju själv på bion. Nu låg Fred på marken. Ja, men det heter ju cowboys, grät han. Det heter ju cowboys. Och knep ihop.
Där är den, en jävla liten pitt alltså. Låt bli! Det heter kobojsare, det heter kobojsare. Hör ni? Han sa det, släpp han, jävla jäntunge. På perrongen. Kvinnan glider långsamt förbi. Hon och bar fyller hon kupén med sitt ansiktes frånvaro likt fru Rubensson på Ernst Josefssons målning. Våra fingrar famlar efter henne, hennes sår, hennes balsam att ha i handflatan när smärtan är som störst. Missing people. Missing people letar i mig. Min själ är försvunnen. De ger sig inte, hjärta och alla huvudstråk genomsökta, nu mikrokärl och synapser. Själv går jag omkring och funderar, var var jag när det hände? Vad gjorde jag? Vem var jag tillsammans med? Det var ju med dig. Vi vandrade över en äng med nyslaget hö, doftande, och vi la oss i gräset, älskade, somnade. När jag vaknade var du borta. Den förtätande tomheten, drömmen försvunnen och nu rapporten från Missing People. Ingenting kvar. Tusenhuset. Det finns ingen hiss här, säger introduktören. Meningen är att ju högre man vill nå, desto mer får man anstränga sig. Men vi har skor med fjädrande sulor att hyra och jag vill rekommendera det blå. För den får man också en måltid i vår restaurang på 500:e våningen. Många vill ju fira lite extra när det nått halvvägs. Trappan är spiralformad med rör för upp- och nedgång och har avsatser och fönster för var femte våning. Där finns också toaletter och anteckningsblock. Intill restaurangen finns vår tankescen där man kan framträda med funderingar man får under klättringen. En redaktion hjälper så småningom till med utformningen av det blivande tankehäftet som man kan lämna för tryckning på översta våningen. Vi kallar det Nu är aldrig för sent. På 400:e våningen finns ett bibliotek med läsesal för den som önskar variera innehållet i sina tankar. Det finns också vilorum och sällskapsrum på vissa våningar där till exempel ensamgående kan knyta kontakter för resten av klättringen. Priset är 2 år av ditt liv, år som övertas av försäkringsbolaget som är ägare av huset. De sista 2 åren är ju ändå oftast det jobbigaste och inte så svåra att lämna ifrån sig. Givetvis finns en lågvariant för den som inte orkar ända upp, men varför inte göra tusenhuset till sitt projekt medan man ännu orkar och får nya kontakter, nya tankar och en vidunderlig utsikt över livet. Snopet. I utskicken av min nya roman blev jag själv utan. Kanske hittade jag inte adressen. Kanske märkte jag att det inte fanns någon bok. Alla mina vänner har fått liksom recensenterna, men vad ska de recensera när det inte finns någon bok? Jag skriver om mitt liv, men för varje ny sida försvinner 2 tidigare. Jag ser mig om. Vart har allting tagit vägen? Bara en sista sida kan väl ingen vilja förlägga. Limfogar. Efter att jag hade rymt delade jag matsäck med måsarna. De ville veta min vingbredd, förvånade över att jag nått så högt och så långt. Sill var det vi åt, färsk sill. Medan det mätte mina vingar. Vi gjorde sällskap resten av dagen, men jag ville vidare, tänkte på min föregångare. Vem använder vax i våra dagar?
Jag steg allt högre. Mitt tvåkomponentslim tål solens hetta, men blåsorna på ryggen svider och det luktar bränt hår. Vingarna lyder mig inte. Jag ser den djupa glöden där inne, om än till ingen nytta nu när ändå allt är slut. Kvällspromenad. Går numera runt huset varje kväll, ett varv i varje riktning. Möter mig vid verandan, hälsar, pratas vid en stund. Vädret, jo visst, och jorden, svartare i höst tycks det, kanske på grund av sorgen, den sista rosen på busken och det ensamkommande. Allt går mot vinter.